laget i Lövsta Future Challenge Internationals laghoppning som avgjordes nu på förmiddagen här i Göteborg. Och det blev svensk seger, vilket är jätteroligt. Grattis! Vi börjar med. Vi kör en standardfråga. Hur känns det? Jag tycker det känns jättebra. Det är väldigt, väldigt kul. Finns där, så att det ser väldigt lovande ut för kommande år. Vad roligt. Hörni, tack så jättemycket. Tack. Och lycka till imorgon i den individuella hoppningen.